Ja, god dag! Jag tänkte vi kan ta och titta på lite exempel där vi använder de här Clamp, Minmax, Fit Content och Auto för att få ordning på en webbsida på det sättet som vi hade tänkt att göra det. Vi tar och börjar med Clamp. Webbsidan som vi har ser ut med Clamp på det här sättet och det som Clamp gör är att i min container, i det här fallet som är den del som använder sig av Clamp så har jag då helt enkelt sagt att bredden på den här containern ger jag med hjälp av Clamp. Den kommer att försöka att aldrig bli mindre än 300 pixlar. Eller rätt sagt den kommer aldrig att bli mindre än 300 pixlar. Den kommer heller aldrig att bli större än 600 pixlar. Men den kommer att försöka hålla sig så nära 50 bredd den kan. Om vi tittar på den här så ser vi ganska tydligt att bredden på containern är 50 om vi hade förstorat eller förminskat den här ytan så hade den fortfarande försökt att hålla sig inom de här ytorna och hålla sig så nära 50 procenten kan. Den kommer aldrig bli större än 600 och heller aldrig mindre än 300. Så på det sättet så kan vi då använda Clamp för att göra layout på. Om vi hoppar till nästa exempel. Min Max. I det här fallet så har jag gjort en grid och den här griden vi kan väl kika på hur griden ser ut med min max. På det sättet ser den ut och det där har jag åstadkommit genom att använda min max. På ett sånt här sätt att <kör> framför mig har jag ett grid. Gridet består av kolumner som repeteras och det den gör är att den försöker att autofitta det hela med en minimal storlek på 200 pixlar. Alltså det minsta måttet som en av de här kolumnerna kan få är 200 pixlar. Och det största som en sån här låda kan få är en fraction. Så på det sättet så kan jag då se till att använda minmax för att definiera upp storleken på en låda eller en container i det här fallet att bli just minst så stor och minst så där stor. Och resultatet såg vi ju på den här sidan. Den här lådan kommer aldrig att bli mindre än 200 pixlar och den kommer aldrig att bli bredare än en fraction heller. Nästa sak som vi går igenom är fit content. Här har jag gjort en container innehållande just ordet fit content. Så bredden här nere på min container är just... Bredden på den här containern är fit content. Vi kan väl ta och kika på hur det där ser ut. Den här containern är flexibel och innehållet på den här flexibla containern beror sig på innehållet i containern. Om vi tittar på texten som är här inne så den här texten kommer att precis få plats inne i. Om jag lägger till någon annan text till exempel inside this box lägger till några ord reloadar sidan så kommer vi se att sidan växer med att helt enkelt kunna hantera allting som finns inuti den här. Bredden på elementet som är vår box eller vår container. Bredden på denna containern har att göra med hur mycket är innehållet i containern. Om vi hade tagit bort saker ur containern sparat filen och reloadat så ser vi att innehållet fortfarande är så pass brett som det faktiskt behöver vara. Så det där var Fit Content och det tar oss fram till tar och lägger tillbaka det där. En sista modellen Auto. Auto är den som du troligen har använt många gånger tidigare. Om du inte skriver någon bredd så blir bredden Auto. I det här fallet så har vi en container innehållande saker. Och i det här fallet så är bredden på denna container satt till Auto. Vi kan väl kika på hur det ser ut. Precis som i Fit Content-exemplet så använder vi här ordet auto för att berätta hur bred den här containern kan vara. Containerns bredd kommer automatiskt att förhålla sig till innehållet i containern på ett liknande sätt som Fit Content gjorde. Med vissa små skillnader lite beroende på vad det är för saker som finns i min container naturligtvis. Jag kan då lägga till saker i den här containern. Lorem 20 lägger vi till. Så jag får mera text och webbsidan ser ut på ett sådant sätt att jag ser till att automatiskt förhålla innehållet i lådan till hur mycket som finns i lådan helt enkelt. Ta bort det där jag skrev också så att vi har kvar hur fint det var från början. Tar jag bort innehåll så kommer den automatiskt att förhålla sig på det sättet som jag hade hoppats på. Så där har vi lite korta exempel på hur Clamp funkar, hur Minmax funkar, Fit Content och nu senast Auto. Och skillnaden dem emellan var att i klämfallet så berättar vi ett minimalt värde, ett maximalt värde och ett värde som vi helt enkelt föredrar att den ska ha. I minmaxfallet så berättar vi minimalt storlek på någonting och maximal storlek på någonting. Fit Content kommer helt enkelt att eh, ungefär som Auto se till att hantera innehållet, det vill säga bredden i det här fallet, kommer att förhålla sig på ett sådant sätt som hanterar hur innehållet är. Mycket liknande hur Auto funkar i Autofallet så kommer vi också titta på innehållet i den box som vi vill layouta och därefter se till hur bred saker och ting kan vara. Det här var som sagt bara några utav de, jag vill inte riktigt kalla det för moderna sakerna för de har varit med några år nu, men i alla fall några utav de sakerna som vi kan använda oss av i CSS för att eh, låta datorn räkna ut saker och känna efter hur saker och ting ska layoutas istället för att kanske skriva en media query som vi tidigare har gjort. Du kan Ganska enkelt göra hela layouter utan att använda ordet media query vilket har blivit ganska populärt på senare tid. Så lite sådär finns i alla fall några saker. Det finns många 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 fler saker som du kan skriva i HTML och CSS. Framförallt i CSS nu för tiden. Saker som har tillkommit i CSS den senaste tiden. Så feel free att hoppa runt, leka och undersöka vad det är för saker som har tillkommit och se hur du kan använda dem på din webbplats. Tack så mycket.